Mitt namn är Joakim Spångberg och jag är pre-sales-konsult på Effecy, ett europeiskt CRM-företag för er som inte känner till det. Många kanske däremot känner till företaget som köpte upp Effecy som jag kommer ifrån, som heter Upsys, som är e-mail marketing och marketing automation-plattform. Anledningen till att jag säger det, jag tänker inte dra någon så här lång företagspresentation, men jag vill ge lite kontext att på Upsys så har jag jobbat som säljare på olika nivåer. Jag har varit säljchef. Men jag har även varit på vår professional service-avdelning och faktiskt onboardat våra kunder som har köpt vår plattform. Så från att sitta på den här stolen, eller den här sidan av stolen rättare sagt, som leverantör och ha haft väldigt mycket kundkontakt, så har jag genom åren varit del av vår kundupplevelse som vi har försökt att få fram och sett den på ganska nära håll i olika skeden av kundupplevelsen helt enkelt. Så det är lite därför som jag sitter här idag. Och jag tänker som sagt prata om just CX eller kundupplevelsen. Och kundupplevelsen är ju någonting som diskuteras väldigt brett idag. Och jag tänkte att jag skulle sparka igång det genom att dela den här vanliga definitionen om just kundupplevelsen. Eller jag skulle säga hitta en vanlig definition av kundupplevelsen. Så jag gick till Wikipedia. Och rika till en engelska för jag tycker den generellt har bättre svar än vad den svenska har. Och så sen så fick jag såklart översätta detta. Och den här definitionen är ju någonstans, den visar en av de nästan största utmaningarna med CX eller kundupplevelsen som vi har. Alltså den görs ofta väldigt mycket svårare och mer komplex än vad den behöver vara. Så jag valde en mer rak och tydlig definition som fortfarande belyser vikten av CX. Hos vilken organisation som helst idag. Kundupplevelsen är summan av alla interaktioner en kund har med ert varumärke. Så varför borde ditt företag fokusera på kundupplevelsen? Jo, en studie visar att investeringar i CX kommer att överstiga någonstans 500 miljarder dollar under de kommande åren. Men varför är det så himla hypat då? Jag tänker slänga ur mig lite statistik så här på morgonkvisten. 80% av kunderna nämner att CX är en nyckelfaktor vid val av varumärke. 86% av kunderna är villiga att betala mer i utbyte av en bättre kundupplevelse. Kunder spenderar idag upp till 140% mer vid en bra kundupplevelse. Och slutligen, genom att förbättra kundupplevelsen så kan man minska kostnaden för supportärenden med upp till 33%. Och de här siffrorna kan man tycka så här, ja men det här talar för sig själv. CX kan helt enkelt ha en enorm påverkan på ens sista rad om man gör det bra. Så varför är jag då här för att prata om kundupplevelsen? Om ni inte redan har svarat på det. Jo men för att prata om CX som summan av alla interaktioner med ett varumärke är en sak. Och att titta på summan av alla interaktioner med ett varumärke i det här landskapet som ni ser på presentationen är någonting helt annat. Effecy har över det senaste decenniet förvärvat över ett dussin företag runt om i Europa. Och alla de här företagen hade sin egen kultur, de hade sina egna system, sina egna varumärken och kundupplevelse. Totalt så servar Effecy idag över 13 500 företag och 100 000 användare på daglig basis. Så jag frågade den närmaste personen som jag kunde tänka på som sitter i vår ledningsgrupp och som varit med i samma bolag som jag själv då, Upsys, sedan tidigare som sen då förvärvades av Effecy. Och det jag kommer prata om här idag är några sätt vi har använt oss av automation och teknik för att skapa en sömlös kundupplevelse. Men även hur vi utanför automation och teknik kunnat skapa den här kundupplevelsen. Och jag kommer med management godkännande såklart dela med mig av några av de utmaningarna och framförallt fallgroparna som vi var tvungna att hantera när vi skulle förvandla de här 13 unika kundupplevelserna till en enda. Och jag vet inte hur många som har sett filmen Sunset Boulevard. Jag vet inte hur relevant den är idag egentligen. Den är från 1950. Och förutom att det är en klassiker i Hollywood så har den ofta en speciell plats i många hjärtan som uppskattar en bra story. Och varför då? Jo, för den är en av de första populära filmerna som börjar med slutet.
För er som inte har sett den så börjar filmen med att huvudkaraktären berättar i bakgrunden om polisbilar som är på väg till en mordplats. Och så får man följa de här polisbilarna till mordplatsen, och när de väl kommer fram så ser man en död kropp som ligger i en pool. Och vi får sedan reda på att den där döda kroppen tillhör berättarrösten. Så vi får alltså se filmen, den börjar med slutet och sen så får vi se hur vi hamnade i det här slutet. Det spelar egentligen inte jättestor roll. Det jag vill säga med det är att jag har tagit lite det som inspiration här. Och om vi tittar på de fallgroparna som vi har på presentationen nu, så tänkte jag faktiskt bara börja med den sista helt enkelt. CX på en öde ö. Och på Apsis då, ett av FSC-företagen som jag kommer ifrån, så hade vi tidigare för ett antal år sedan, så hade vi en person, dedikerad person som fokuserade på kundupplevelsen. Men tyvärr var kundupplevelsen undermålig från vår sida, och det var inte den här personens fel, utan det var därför den personen blev dedikerad kundupplevelseperson eller CX-person. Men kundupplevelsen var undermålig, och det spelade tyvärr ingen roll hur hårt den här personen kämpade eller vilka insatser hon gjorde, för utfallet förbättrades inte. Hon reste runt på de olika kontoren, hon implementerade processer, hon utbildade alla avdelningar och så vidare, men ändå ändrades ingenting. Varför inte det? Jo, för resten av organisationen, vi såg på kundupplevelsen som någon annans jobb eller någonting som jag inte behöver tänka på. Så den här personen fick ju inte genomslag för sina idéer och för sina processer. Och flyttades tyvärr sen vidare från avdelning till en annan. Och till slut så ledde det att hon lämnade företaget på grund av att hon inte hade mandat att driva igenom de här förändringarna. Eller rättare sagt, hon drev igenom förändringar men de anammades inte av resten av organisationen. Tyvärr. Så vad blev då sen våran lösning på detta? För det här nu behöver vi spola fram ett par år. FSC introducerade en head of Customer Experience till sitt managementteam. Kristin här, som är förstärkt i grönt, inkluderades i managementteamet för att understryka vikten av CX både internt hos oss i bolaget såväl som externt ute mot våra kunder. Och helt plötsligt så har frågan om kundupplevelsen en helt annan tyngd på grund av en person. Men det är inte så konstigt ändå, för att är det något som ni ska ta med er från den här presentationen, så är det att kundupplevelsen, den handlar om människor. Vare sig det handlar om de anställda eller kunderna, så är det alltid människan som är liksom början och slutet av kundupplevelsen. Den uppenbara frågan när det skjuts in över 500 miljarder dollar in i kundupplevelsen blir ju såklart, men vad är värdet? Och när ni behöver rättfärdiga en investering internt, så kanske det inte räcker med lite statistik från Gartner eller McKinsey som jag slängde ur mig så här på morgonkvisten, för att er ledningsgrupp ska hoppa av stolen och signa på för en större budget. Så vart ska ni börja? Jo, men vi kan titta på lite KPI. Vi behöver börja med att identifiera de här konkreta värdedrivande KPI:erna som påverkas direkt av att automatisera olika processer och förbättra kundupplevelse. För oss handlade det om ökad retention, var en viktig faktor för oss, alltså ökad antal kunder och antal i monetärt värde som vi lyckades bibehålla. Ökad kundnöjdhet såklart, det ena för med sig det andra. Minskad acquisition cost, alltså minskad kostnad för att locka till oss kunder eller för att skaffa kunder. Ökad customer lifetime life cycle value. Och ökad medarbetarnöjdhet. För vid det här laget så är det faktiskt ganska viktigt att klargöra att det inte alltid är automatiseringen som är den direkta drivkraften för de här värdena. I vissa fall, i många fall till och med, så skulle jag säga att det handlar om att frigöra tid från de anställda för att låta dem fokusera mer tid och energi på kunder och prospekt, vilket förbättrar alla de här aspekterna. För om någon som är kundansvarig får mer tid, vi tar bort uppgifter som inte är kundfokuserade, och låter dem lägga ner mer tid på kunder, då kommer kundupplevelsen att bli bättre. Och det medför ju också en ökad medarbetarretention, alltså vår förmåga att behålla våra medarbetare eller de anställda.
För att om man får göra det, mer av det som man tycker är roligt och som man faktiskt är anställd för, ja, men då kanske det är större sannolikhet att man faktiskt stannar kvar ett år till eller två år till eller vad man nu har för målsättning med sin anställningspolitik. Och jag berättade ju om den här kollegan som tyvärr inte lyckades att få med sig organisationen i sina ansträngningar. Men även om CX hamnar så här högst upp i organisationen, precis som Kristin gör i vår ledningsgrupp, så är det väldigt viktigt att ha en samsyn på prioriteringarna. Och första steget är såklart att identifiera och prioritera vilka värdeskapande KPI:er som ska vara drivande. Men vad som är minst lika viktigt är att se på hur datan som ni samlar in genom ett bra så här kundupplevelseprogram kan förbättra andra delar av avdelningarna. Med det sagt så ska vi titta på hur enkla CX-insatser kan bidra med värde för flera delar av en organisation. Här är några citat som vi har fått in i samband med vårt senaste CX-initiativ. Jag tänker inte läsa upp dem själva och slå mig på axeln. Ni ser själva. Det här är positiv feedback helt enkelt. Konkreta saker om varför vi gör någonting bra. Eller vad det är våra kunder tycker vi gör bra och varför. Och den här feedbacken resulterade i en och en halv minuters så här varför-video. Som vi nu använder både för våra så här demand gen-aktiviteter. Men även som ett kort intro till våra prospekt som frågar så här, varför ska jag välja FSI? Så datan som vi samlade in genom våra CX-initiativ gav oss de här unika insikterna till varför kunder inte bara väljer oss utan väljer att stanna hos oss. Och att använda oss av detta i olika format och i olika kanaler har verkligen hjälpt oss öka vår konverteringsgrad och hjälper oss att förbättra våra budskap i det contenten som vi behöver skapa. Och nu fick ni såklart bara se bra saker. Visst finns det dåliga saker också. Och det viktiga att man gör med den dåliga feedbacken, om man säger, det är ju att man delar det med de relevanta avdelningarna. Allting från sälj till support till produktteamet, utveckling, professional services för oss då. Och så vidare. För att försäkra att vi hela tiden förbättrar oss. Så att vi kan leverera produkter och tjänster av högsta kvalitet till våra kunder. Här kan ni se ytterligare exempel på hur vi kunde använda oss av de här insikterna som vi fick in i andra format. Alltså LinkedIn till exempel låter ju oss rikta budskapet baserat på vem som sitter på andra sidan skärmen. Vilket gjorde att vi kunde trycka på de värdena som var viktiga för de personerna som sitter på vissa specifika positioner helt enkelt. Nästa fallgrop. Jag tycker det är lite kul att det står tunnelseende och att det är bara en massa träd. Men det är ju två olika liknelser i en och samma det här. Ibland ser man inte skogen för alla träd. Eller så kan man kalla det tunnelseende, vilket som. Men det är väldigt lätt att man hamnar i den här fällan. Att fokusera alldeles för mycket på ett litet steg i hela den här stora långa processen. En fallgrop som vi också hamnade i som Apsis. Och vi tyckte att vi hade väldigt bra koll på våra olika processer och vi finslipade dem relativt kontinuerligt. Men det som blev tydligt var att vi inte hade det här helhetstänket. Vi kunde inte se skogen för alla träd. Så vi identifierade flera nyckelinteraktioner under kundupplevelsen. Där vi började i samband med köpet. Vid signering av kontraktet så frågade vi helt enkelt, varför köpte ni? Vi fick ut en fråga och försökte få så många svar som möjligt såklart. Och de här frågorna var såklart sedan då kopplade till de här mätpunkterna som vi identifierat sedan tidigare som var viktiga för oss i samband med detta. I ett nästa steg så skulle kunden komma igång och då genomgår de en onboarding, det vill säga de får en genomgång i hur verktyget fungerar, lite best practice, tips och tricks. Och så där, de olika delarna av verktyget. Så ställde vi frågan om deras förväntningar från försäljningen har uppnåtts i onboardingen. Var vi bättre eller sämre än väntat? Varför? Nästa, sista fasen som vi kallar active customer. Där vi har hållit kunden i handen, vi släpper dem fria eller vad man ska säga. Här frågade vi igen om deras kundupplevelse. Och
30 dagar in som användare, men även vid varje interaktion som de har med oss i form av när de har pratat med supporten. Och vid eventuella tilläggsköp eller uppgraderingar och nedgraderingar av konton. Alla de här olika interaktionerna så försökte vi hela tiden ta tempen då på dem. Så poängen med det här är ju såklart att identifiera vart våra eventuella brister var någonstans. Och genom att ta de här stegen tillbaka och se den här processen som en helhet. Istället för varje enskilt steg för sig så tillät det oss att dra slutsatser om var vi behövde bli bättre. Som exempel så hade kanske kunden andra förväntningar under införsäljningen än det som sedan inlivades i själva onboardingen. Och det fick vi reda på genom svaret på våra frågor i samband med onboardingen. Vilket gjorde att vi kunde sedan då ta ett steg tillbaka och förbättra införsäljningsprocessen ännu mer. Så idag har vi ett så kallat statement of work som vi implementerat för att på papper ska vara så tydligt skopat som möjligt. Vad är vårt ansvar? Vad är kundens ansvar? Och tydliggöra vad det är som ingår i det som kunden har köpt. Så att senare under kundupplevelsen så kunde vi få feedback på vad vi kunde förbättra tidigare i kundupplevelsen. Sen kunde vi ju såklart även använda oss av den här datan vi fick in till mer försäljning. Här är ett exempel på en kampanj som vi körde via vår intercom. Där vi bara riktade oss mot alla som antytt att deras upplevelse så här långt varit positiv. Så att vi exkluderade alla de som antytt att de inte haft en positiv upplevelse. För att har de inte haft en positiv upplevelse, då ska vi inte trycka på mer försäljning mot dem. Utan vi trycker på det på dem som haft en positiv upplevelse helt enkelt. Nästa fallgrop och en svår sådan i dagens moderna samhälle. Begränsad kreativitet. 67% av användarna säger att deras förväntningar på CX är högre än någonsin. Kraven idag är så sjukt höga så man måste hela tiden tänka nytt. Vi kan inte leva på gamla meriter längre. Ursäkta. Ett exempel med Upsys Pro, som det hette, våran legacy-plattform, den som vi utvecklade under många år. Vi utvecklade inte den produkten i den fart som våra kunder förväntade sig. Utvecklingen går i en rasande fart och den har gjort det ett tag. Vi kunde dock fortsätta sälja våran plattform och kunde nödvändigtvis inte se den här fallgropen som så uppenbart var mitt framför oss. Så det här gjorde att vi hamnade på efterkälken. Vi var tvungna att ta igen mark och göra det ganska fort för att kunna möta de här kraven som ställdes på oss. Vi lyckades tids nog utveckla en plattform som var redo för de här allt högre förväntningarna från våra kunder. Vi är såklart inte helt färdiga än och jag skulle våga påstå att vi aldrig kommer bli färdiga för att det kommer komma nya förväntningar som vi inte vet om än. Den sista fallgropen och titeln i sig gör lite så här ont nästan att säga. Vi åsidosatte våra kunder. Med det menar jag inte att vi struntade i våra kunder helt och hållet. Men vi, det här är lite, så här, lite förknippat med tunnelseendet. Vi satte igång ett antal interna processer. Och de satte vi igång ut efter vad vi trodde och ut efter den här limiterade feedbacken som vi hade. Vi tittade inåt men vi tittade inte utifrån och in. Utan vi jobbade helt enkelt ut efter de systemen som vi hade då och de begränsningarna som de systemen hade. Som exempel så hade inte vi stöd för ett sånt här pay-as-you-go-upplägg där våra konsulter skulle kunna användas omedelbart. Utan enligt våra system så behövde vi först ha en order på, alltså en beställning helt enkelt på konsultationstid. För att vi sen skulle kunna släppa våra konsulter till våra kunder. För att de skulle kunna hjälpa våra kunder. Och det är ju såklart inte en jättepositiv kundupplevelse. Att man säger, men vill ni ha hjälp? Absolut, betala det här först och så sen kan ni få hjälp. Utan det skulle såklart vara absolut. Vi kommer imorgon, vi tittar på det där. Och så sen fakturerar man det i efterhand. Poängen med detta är att vi måste ju basera kundupplevelsen på kundernas verklighet. Och inte begränsa den på grund av våra interna processer. För den här siffran är lite så här skrämmande att en tredjedel ungefär är beredd att lämna ett varumärke efter en dålig kundupplevelse.
Det här har gått i lite en rasande fart så här på morgonkvisten. Men om ni nu är intresserade av att veta så här, hur kan ni då jobba med CX? Så kan vi summera det egentligen med att samla in feedback och omvandla det här resultatet till åtgärder. Automatisera de här repetitiva delarna av de interna processerna. Och fokusera på att frigöra tid för att förbättra interaktionen med kunder. Se till så att de som har mycket kundinteraktioner och ska ha mycket kundinteraktioner, att de får lägga så mycket tid som möjligt på det för att förbättra den mänskliga sidan av kundupplevelsen, om man säger så. Omvandla de här insikterna som man har samlat in till starka demand gen budskap. Det är väldigt kraftfullt. Vi har sett som sagt en väldigt hög konverteringsgrad på när vi har gjort det i våra kanaler. Och trigga aktiviteter baserat på det här dåliga CX-utfallet. Så att man inte bara tittar på det bra utan man tittar på det dåliga också. För att ofta är det dåliga som man behöver förbättra. Och då handlar det kanske snarare om att se till så att vi blir bättre i supporten. Eller att säljarna sätter rätt förväntningar genom ett ramverk eller vad det nu än må vara. Det är, sen sätta upp uppföljningssamtal för säljarna att ta tag i kunden och fråga så här, vad är det som är fel? Varför känner du som du känner? Och få den här feedbacken. Och jag ser att du redan har frågat i chatten, Karin, men om det är någon som har några frågor. Jajamän, jag har fått en fråga här alldeles nyss. Hur fick ni med hela företaget på resan från utveckling till ledning? Jag kan säga från Apsis perspektiv så fick vi ju aldrig riktigt med, alltså vi fick en buy-in verbalt när den här tjejen skulle påbörja den här CX-resan hos oss, men som aldrig riktigt fick liksom någon traction internt. Men sen när det väl kom till kritan så stod ju inte full transparens, alltså, då stod ju inte ledningen bakom och tryckte liksom det här är det vi har att göra med. Sen när man kommer till vart vi är idag, den här statement signingen av att Kristin kommer upp i ledningsgruppen är ju någonting som har en oerhörd tyngd. Liksom. Så att jag skulle säga att CX kom in i ledningsgruppen är en jättestark bidragande faktor till att det tas på så stort allvar. Och det var ändå någon i ledningen som initierade att det skulle in. Så att det fanns någon sorts medvetenhet om det ändå, kan man säga. Ja, men precis. Mm. Alltså, vår CMO som jag hade pratat med innan detta, Niklas Jakobsson. Vi började någonstans samtidigt på Apsis. Och vi hade ju båda sett den här misslyckade resan. Liksom. Så att det var ju en av de stora sakerna som han tryckte på väldigt hårt och liksom undersökte i den här nya organisationen då, hur har ni sett på det här tidigare? Så här, det här är det som vi har gått igenom, men jag tror att vi behöver lägga mer krut, fick med sig liksom resten av ledningsgruppen och så här, ja men okej, vi behöver den här personen. Mm. Jag tänker på de här erfarenheterna som ni har dragit nu, de här fallgroparna som du räknat upp, det är ju saker som jag har förstått i efterhand så att säga. Mm. Men har ni liksom, är det just att det finns den här personen i ledningsgruppen som ju också gör att ni har utvärderat på det sättet och hittat fallgroparna och liksom kunnat leta er vidare? Är det också beroende av den personen, skulle du säga? Lärdomarna och det tror jag inte nödvändigtvis har med den personen att göra, utan det här är ju någonting som, alltså jag tycker så här, kundupplevelsen i en värld av så här massvis av buzzwords, liksom CX eller kundupplevelse eller customer experience, är ju någonting som har vuxit under de senaste åren. Och när man så här läser lite mer om det, så här, vad är egentligen CX? Vad är egentligen kundupplevelsen? Då kan man ju lätt dra paralleller till, aha, men det är det som den här personen försökte implementera. Jag har kunnat se det så här i efterhand att, ja men, det är det här hon gjorde. Fast det fanns inte, liksom, terminologin för det fanns inte riktigt. Men man ser de effortsen och så sen när man tittar på liksom, det här, ja men, lite siffernörd, men om man tittar på siffrorna bakom vad det faktiskt kan ge för värde att fokusera på detta, så får man en liten annan bild av det utöver det här självklara att, ja men så här, kunderna, customer first liksom, vi måste se till så att våra kunder får en bra upplevelse. Mm. Jag har fått in en ny fråga här också. Ja, det är flera frågor igen. Vilken roll har personen som sitter i ledningsgruppen och som har det största ansvaret för CX, och vilken avdelning tillhör hen? Det var väl en hon. Mm. Ja. Bra fråga. Den exakta definitionen av Kristins roll har jag inte så här i huvudet, men hon är ju
hennes del av organisationen heter Customer Experience. Så att hon är ju, om man säger, vid sidan om och ansvarig över liksom, att utvärdera kundupplevelsen över hela organisationen. Så att hon sitter under vd och sen så har hon liksom de andra bredvid sig och kan så här, gå in och titta på kundupplevelsen i alla olika skeden i våra processer helt enkelt. Jag tänkte på det här som du var lite inne på, att det här du sa till exempel att ni skickade erbjudande till de som redan var positiva för att inte liksom trycka på för hårt. Men generellt runt det där, man ställer ju mycket frågor, ni hade ju flera utvärderingar och sådär. Hur mycket kan man hålla på att fråga kunderna? För det påverkar ju också kundupplevelsen lite grann. Man kan ju själv liksom irritera sig på alla företag som alltid ska fråga direkt när man gjort någonting. Mm. Sådär. Det där måste ju vara en balansgång. Absolut, och det enda som man kan säga där, det är jätteolika beroende på vad man är för typ av företag. Den största rekommendationen jag kan ge är att testa att ställa en fråga, vad får du för svar? Mm. Testa att ställa två frågor, får du mycket sämre responsfrekvens eller inte? Ja, men testa tre frågor, så att man hela tiden så här testar och utvärderar och liksom hittar den här sweet spotten i hur mycket kan vi fråga. Sen är det viktigt också att titta på så här, men var tror vi? För att så här, man kanske börjar utifrån och gissar, det här tror vi är bra ställen att ställa frågan. Men sen så kommer man märka också att ens egen verklighet inte alltid ser ut som den riktiga verkligheten. Och utvärdera och utveckla och tweaka hela tiden. Så att det är liksom ett kontinuerligt arbete hela tiden och få till det. Och det förändras ju också. Alltså precis som världen förändras så förändras ju kundupplevelsen och vad som är viktigt och vilka olika skeden som kanske blir viktigare än vad de har varit tidigare och sådär. Mm. Men kan man märka också att det är vissa typer av liksom frågor som folk tröttnar på som ställs på vissa sätt medan andra går bättre? Så att säga. Långa frågor är ju generellt ganska låg respons på. Det är som vi brukar säga i samband med att man har, ja, men det här klassiska, om man har ett sign-up-formulär för typ nyhetsbrev på sin sajt, då ska man fråga efter en sak och det är mailadressen. Mm. Ju fler saker du frågar efter, desto fler kommer att droppa ur. Så att keep it simple. Så. Mm. Var det här bättre eller sämre än förväntat? Bättre, sämre. Mm. Sen kan man ha, om man har klickat på den så kan man säga så här, varför? Som en optional om man vill skriva in den. Men vi samlar fortfarande in det här första initiala knapptrycket. Liksom. Just det. Ja, nu är det så att det är inga fler som har lagt in några frågor här just nu. Jag är säker på att det sitter säkert massa folk och har massa frågor. Är det så att du finns kanske i expon sen eller så? Ja, en liten stund finns jag där, absolut. Ja, för då tänker jag så här att vi kanske rundar av i detta lilla forum. För då kanske det finns de som vill ställa frågorna mer direkt till dig helt enkelt. Så kanske de kan hoppa in i expon. Vad säger du om det? Låter det som en bra idé. Ja, och då är det så här att vi har ungefär, ja då har ni liksom ungefär en kvart på er innan det drar igång på det som heter scenen. Den riktiga så att säga, officiella webbdagarna. Det här var ju liksom tjuvstarten, det lilla extra som vi fick här på morgonen då. 8:45 på scenen, så ni kan gå in i Expo och prata med Joakim där. Och ni kan sträcka på benen och ni hinner ta en kopp kaffe också skulle jag tänka mig. Så varsågoda och tack så hemskt mycket Joakim. Tack själva. Ha det bra nu. Hej hej.